Nu ska vi prata om en framgångssaga men som jag har sagt tidigare så finns det alltid en baksida och den måste man också prata om. Alla gör inte det men det gör nu Samir och Viktor i sin nya bok men jag tänker att vi ska sätta dem på kartan först. <laughs> Välkommen Viktor. Det Tack går ju jäkligt fort där, vi har ju klippt ihop det i och för sig ja, Men sådär hänga. känns det som det är I ditt liv, eller har varit Det är väl så det, är. det Det har ju varit grejen också Det kanske är lite svårt att stanna upp ibland För att ja. man tycker att allt är så roligt mm. Och så är det fortfarande Men jag har fortfarande hittat ett Kanske mer balanserat liv idag Än för två, tre år sedan mm. Du, eh, vi måste först eh, Kanske säga du Varför Samir inte är här mm. Precis. Men Samir har mått lite dåligt under de sista månaderna och vi sa det att det är bättre att du tar det lugnt och verkligen återhämtar dig för att vi ska kunna göra det vi tycker är kul sen. Alltså vi vill ju bara sprida glädje och energi och vara glada. och Så gjorde vi kanske lite för många spelningar i somras så det kanske blev lite så att att han eh, tog ut sig lite för mycket så att mm. han behöver vila nu helt enkelt. Och det vet ju du också vad det innebär när man gör det. Ja. Jag tänkte först, mötet mellan er när man mm. läser om det, det är som en förälskelse. Ja det blir ju som en förälskelse, men nu är ju inte vi tillsammans. Nej. Så, men det blir ju som en väldigt stark vänskap. Mm. Det kändes lite som att två pojkar av samma, låt kanske konstigt, men samma skrot och korn möttes. Mm. Mm. Eh, och då hände det någonting Va, ni träffades på en fest eller? Ja, vi träffades ute ibland, gemensamma kompisar mm. ute på krogen faktiskt, mm. var några år sedan eh, och sen blev vi ganska tajta vänner rätt mm. snabbt, förmodligen för att vi båda hade väldigt mycket energi och mm. vi var så här: vi ville ta över världen och, nu, kanske vi inte gjorde det men vi kanske ja, men, hade... Sverige tog nu över under ja, perioden under, under en tid, men du var ju här med din pappa Ja. det var väldigt uh, starkt också för att då pratade ni om eh, hur det är att ha ADHD ja. och pappa hur det var att förstå att du hade det. Ja. ja, det var ju lite roligt för därefter så sa jag till pappa, jag bara, det är kanske är bra om du går och kollar om du <laughs> kanske också har någon släng av det. Jag gjorde han det? Då? Ja, men han gjorde det och han trodde väl att någonstans kommer det väl ifrån, ja. liksom. Men det här är ju en tillgång för att du är enormt kreativ. Mm. Men, men du har svårt att sätta gränser och så stopp. Jag är lite svårt att sätta gränser och stopp. Och, och när allting liksom är väldigt roligt. Mm. Jag går alltid in för de sakerna jag gör till 100 procent. Mm. Jag, jag vill inte misslyckas även fast jag vet att, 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 att vägen till en framgång är ju oftast att man lyckas, eller misslyckas, mm. för att ta sig vidare. Så att, jag försöker se hela tiden så att de misslyckanden, för jag har gjort många misslyckanden, mm. och både jag och Samir med boken, också. vi har också gjort många misslyckanden. Men, men man vill ju komma tillbaka. Mm. Det, det är ju så att eh, ni hamnar då i en karusell nästan. Mm. Och Melodifestivalen blir ju... Det första ni gör, är ju... En, eller när man ser er, mm. den stora publiken ser er, i Melodifestivalen. Mm. Och Då eh, är det ju den största scenen man kan vara på. Ja. Vi ser bilder här eh, från det. Och Det här är från... Vi ska se. Det är 2015. Mm. Ja, det här är 2015. Det här var med vår första låt Ja. I. Och sen skriver du nästa gång ner mm. där att det där var jättetufft. För då skulle du klä av dig på scenen, eller ni båda? Ja, alltså, det var ju en extrem press. För det var väl en månad innan, en månad och tre dagar exakt, så fick vi veta att vi skulle ta oss kläderna på scenen för att det skulle bli en, ett statement av det. Och, och då blev jag lite så här, då blev jag lite, alltså jag blev väldigt pressad då. För då mm. var det så här. Då ställde jag in mig på, okej, okay, nu, nu kör jag. Mm. Då blev det två gympass om dagen och sen bara helt strikt kost. Jag slutade med socker på en dag. Och det var inte lätt. Nej, men man kan inte säga nej då? Nej, man kan inte säga nej. Och jag har ju ett väldigt starkt psyke så att jag har ju verkligen så här att har ja, jag bestämt mig för någonting, då ska mm. det bli så. Hur kände du då sen när du skulle göra det här? För du mådde ju dåligt bara av i tanken på att du skulle gå ut där. Ja, alltså man mår ju dåligt lite tanken av att man vet att det är så extremt många människor som tittar. Och, och det så här, hela Sverige hade ju ögonen på oss. Ja. Vi var ju på något sätt Samir och Viktor med hela svenska folket. Mm. Och, Vil vilket... och halvnakna. Ja, och, och halvnakna, <laughs> precis. Eh, ja. Sen snurrade det på. och Det var turnéer och det mm. var framträdanden. Och Till slut så kände du att det, det hände något med dig. va? Ja, alltså vi körde på. vi mm. har kört på och Det var inte bara Melodifestivalen och just artisteriet. utan Jag har ju alltid varit väldigt öppen i sociala medier mm. och velat eh, göra mycket kreativa saker. Det är det jag brinner för. Mm. Och det, precis som du säger, att när man är lite intensiv och när man har mycket energi då vill man ju få utlopp för den. på mm. något sätt eh, och, och det fick jag ju. Tills den dagen för ungefär två år sedan när det blev, allting gick in i en väldigt jobbig karusell och det var som att det slog slint i hjärnan och jag började jag kom in i konstiga relationer också. Mm. Så, så att ihop med det att jag och Samir mådde väldigt eller ja, hans. Vi mådde ju bra, men där när vi tog en paus ifrån varandra. Mm, för ni hamnar också i någon slags konflikt, ni som var så täta. Alltså, vi skriver mycket om det i boken mm. också, att vi, vi hatade varandra. Mm. Vi kunde ju inte ens höra varandras röster utan att man störde sig på dem. Mm. Men det blir ju lite så också, när, vet, när man umgås väldigt intensivt mm. med en person, så, så blir det ju ganska lätt att man stör sig på varandra mm. till slut, mm. väldigt mycket. Och Där någonstans tog vi en period ifrån varandra. Det var nästan så att vi hamnade lite i gäng. Samir var med sitt gäng och jag var med mitt gäng. Och så var Det så här, vi, det här, var krig mot... Nej men det var det inte. Men vi hade väldigt svårt för varandra det där ett tag. Och, eh, sen hade jag ett kompisgäng där vi träffade lite olika relationer. Där jag blev... Ganska huggen i ryggen och lite utnyttjad faktiskt också. Jag kanske inte blev utnyttjad men det var så som jag upplevde det. Och Jag kraschade väldigt hårt där. när... Bubblan spricker någonstans. Mm. Och du är väl en person tänker jag som är van att du ler och blir omtyckt och ja, kommer. En... Och så plötsligt så var det inte riktigt så. Ja, alltså det, det är klart att det var inte riktigt det det handlar om. Det handlar väl mer om att vad heter det, människor kanske ser det man har. Mm. Och, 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 och kanske känner att det blir nästan som... Jag vet inte hur jag ska förklara. Men jag mådde i alla fall väldigt dåligt där under en tid. När jag kände att jag blev sårad, om vi ska ta det utifrån det. Mm. Och, och där någonstans så tappade jag liksom livsglädjen, hoppet. Jag vet att jag... Man kan säga så här: jag hade allt. Och jag, allt vad en 21-åring ville ha. Liksom. Det fanns framdukat. Mm. Precis allt. Allt ifrån goda relationer, vänner, egen lägenhet, ekonomiska förutsättningar. Allt var liksom hur bra som helst. Men på något sätt kan det bli också så när man mår så pass bra man får så mycket eller att man har så mycket, att man kan må väldigt dåligt ändå. Mm. när du säger må väldigt dåligt Vad betyder det? Att jag var ju väldigt deprimerad. nära väldigt deprimerad. och Den här depressionen, innan jag vet inte det, upptäckte vad som var fel det, det höll ju nästan, nästan på att kosta mig livet. Mm, du försökte. Ja, jag försökte, och jag, ganska snabbt därefter så insåg jag... Ju bara så här att. Du försökte ta ditt liv. Ja, ja. Det skriver du i boken Ja, alltså, Det var en kväll när jag kom hem eh, två år sedan tror jag, ett och ett halvt. Mm. ungefär. Eh, och, och sen, ah, det, det var som att det fanns ingen livslust kvar överhuvudtaget. Mm. Och Det kändes bara som att jag, jag visste inte riktigt hur jag skulle hantera mig själv eller ah, alltså hantera den ångesten och den smärtan. Framför mm. framförallt självhatet. Mm. För att Jag hade byggt ett extremt självhat mot mig själv. och allt vad den här rösten i hjärnan sa till mig var att jag var bara en fruktansvärd människa som inte kunde, inte kunde uppnå saker. Jag, det, jag kämpade mycket med utseendefixering. Det, det var liksom bara en kamp mot mig själv hela tiden. Så att Det gick ju så pass långt att jag... Det, jag, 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 jag har, jättejobbigt att snacka om. Men jag... Du kan berätta. Nej, men Du behöver inte berätta om det. Men du gick så långt så att du ville inte leva längre. Nej. Men, men du hamnade på sjukhus ja. och fick hjälp. Ja, jag hamnade på sjukhus och jag sa så här till mina vänner. Det var nästan som att de hade lite... De, de hjälpte mig i olika omgångar. Mm. Mm. För De såg verkligen på mig att jag mådde så pass dåligt mm. att jag inte kunde klara av mig själv. riktigt. Mm. Och Jag har alltid varit den killen som har klarat av allting. och varit självständig. Men där någonstans bara gick sönder. Men, det, men du fick hjälp och det vände? Ja, jag fick hjälp. Och I och med att jag fick den här hjälpen så fick jag även en diagnos ganska kort inpå som mm. var bipolaritet. Mm. Och Jag visste ju inte att jag var bipolär. Jag visste inte ens vad bipolär var. Och jag har ju alltid känt så att mitt liv har svängt väldigt mycket. Att Det har gått mm. upp och ner. Och det har även, det förmodligen har även påverkat min och Samirs relation också. Och man, nu får man läsa mycket mer av det här i boken, för ja. det är väldigt öppna. Båda två. Men om man ska gå fram till idag så har du hittat ett sätt att leva. Ja. Hittat tillbaka till Samir. Ja, jag som Samir har inte bråkat en enda gång sen Nej. jag fick den här diagnosen. Eh, och blev medicinerad för det också. Mm. Eh, som faktiskt fungerar. Och sen är det säkert väldigt individuellt. Mm. för alla människor. Det är samma med ADHD, mm. vilka, vad det funkar för och inte. Men vi, vi har inte bråkat på två år. Vi har en extremt tight relation med varandra. Ofta samia ringer till när jag mår dåligt eller när jag mår väldigt bra eller när ska hitta på någonting. Även utanför jobbet också. Mm. För ofta kan det ju bli så att vi jobbade väldigt mycket och att vi inte umgick så mycket på fritiden. Men nu har jag liksom hittat den här relationen på något sätt. Balansen mellan att vara väldigt bra vänner och samtidigt kunna jobba ihop. Mm. Och sen är det någon som har varit mail mejl och kalender. Ja. <laughs> jag, jag insåg för några månader sedan att jag, jag, jag vill göra det jag är bra på. Jag är en kreatör, precis som du. Du är en kreatör, Man, man är bra på olika saker. Mm. Och då tog jag faktiskt in en av mina bästa vänner som jag aldrig har bråkat med. Någonsin. Vi kanske bråkar någon gång, men då är det så en timme. Sen orkar vi inte bråka. Varandra längre. Mm. Så Hon hjälper mig nu. Hon tar hand om min kalender, e mail, allt administrativt mm. som jag bara får en lite ont i magen av. Och Sen kan jag göra det jag är bra på. Och, och jag tror att det kan vara framgången för mig. Eller framgången, det kan vara en lösning på att kunna göra det man är bra på. allt från kreativitet till Samir och Viktor till andra grejer. Det låter jättebra. Och vill man läsa, för ni är som sagt väldigt öppna, så kan man göra det i boken? Man kan läsa väldigt mycket. Ja, tack för att du kom Viktor. Tack snälla. Och hälsa Samir. Det ska jag göra. Ja.